Lightbox är ett riktigt häftigt sätt att få bilder på sin sida, att kunna zoomas in lite snyggt, och det är väldigt snyggt sätt att göra bildgallerier på och så vidare. Att applicera Lightbox på en redan färdig sida är en bit kaka. Så jag tänkte vi ska ta och göra en liten sida som använder sig av den här Lightbox. Lightbox-effekten är ju den, ni vet, som i princip alla webbsidor använder sig av idag när de ska, man trycker på en bild och så snyggt så zoomas bilden upp så att säga. Vi tar och gör en liten litet exempel på hur det kan vara utan. Jag har gjort en bild som heter bildstor.jpg. Och vi ska då länka till den här, min lilla bildtext kan det väl stå på den här bilden. Och för att länka till den här lilla bilden så vill jag då ha en liten bild som heter, även den ligger i Images-katalogen och heter bildliten.jpg. Sådär, om vi tar och sparar och tittar hur det där ser ut i webbläsaren, så har vi då en liten rubrik kan vi ha på den här också. Tar och drämmer till med en rubrik. Sådär, sparar och testar. Sådär, vi har då fått oss en liten thumbnail-bild, och trycker vi på thumbnail-bilden så kommer den stora bilden upp i serieadressraden, att vi verkligen tittar på den stora bilden också. Övergången mellan dessa bilderna är inte direkt vacker, och det kan vi råda bot på med hjälp av Lightbox. Ni googlar fram Lightbox och trycker på nedladdningsknappen, och det som då händer är att ni laddar hem en zip-fil innehållande lite JavaScript och lite andra hjälpfiler. Och jag har redan tryckt på den här knappen och laddat ner det, så vi kan väl titta vad det var man fick i det där paketet. Vi får en katalog med stilmallar i, vi får en katalog med lite bilder i, en index.html-fil som vi ska kika på strax, och så den mest intressanta då, en katalog med JavaScript i. Här ligger till exempel Lightbox JavaScriptet, och det som är kanske anmärkningsvärt är att vi använder, eller rätt sagt Lightbox använder sig av ett par stycken andra JavaScript-bibliotek, nämligen Scriptaculous och Prototype. Så Lightbox använder sig av både Prototype och Scriptaculous, som i sin tur är egna JavaScript-bibliotek. I Images-katalogen får vi dessutom ett par stycken bilder. Jag kan ta bort ett par av dem så vi ser vilka det är som är intressanta. Dessa bilderna är väl ungefär de som är intressanta. Här kan vi få Next och Prev-knappar. Vi kan få en liten Close-knapp och lite annat. Vad som behövs för tillfället bestäms av Lightbox vid tillfället när vi tittar på det här. Vidare så har vi en stylesheet-katalog där vi har en CSS-fil som hör till Lightboxen. Vi tar väl och kopierar lite filer ifrån det vi precis har laddat ner. Jag vill till exempel använda mig av den där, Lightbox-CSS-en. Vidare så vill jag ha JavaScript-biblioteken. Vi tar väl hela katalogen med JavaScript-bibliotek, kopierar till oss. Till bildkatalogen så har jag de här två bilderna som vi tittade på. Dessutom vill jag ha bilderna som vi får med ifrån nedladdningen här. Så nu har jag nog alla bilder jag behöver. Här har vi då Lightbox, och vi ska nu sätta igång och använda det här. För att få en ganska snabb guide till hur man använder Lightbox så kan vi ta och titta på filen som vi fick.
Vi ser att för att använda Lightbox så är det några filer som ska kopieras och läggas till vår webbsida. Det är dessa tre raderna innehållande skript. Det är själva Lightboxen, det är Prototype och det är Scriptaculous. Vi kopierar dem och klistrar in i vårt dokument. Sådär. Nu använder sig vårt dokument dessutom av Prototype, Scriptaculous och Lightbox-biblioteken. Dessutom behöver vi länka in stylesheetet, så vi kopierar stylesheetet och klistrar in i vårt dokument. Så där fick vi även in stylesheetet som Lightbox använder sig av. Nu är det bara en enda sak kvar att göra, och det är att aktivera hela härligheten. När vi ska titta på en bild som är en Lightbox-bild så måste vi skriva orden rel är lika med Lightbox i länken till bilden. Så det enda vi ändrar här är rel är lika med Lightbox. Spara det där. Värre än så är det inte att kunna förändra sidan. Om vi tittar på sidan som den såg ut, så trycker vi på bilden och bilden blir stor. Inte var det vackert, men det fungerade. Vi kör nu reload på den här sidan och trycker på bilden. Och vi får en snygg animation och våran bildtext kommer med här också. Bildtexten är den som vi skrev som title och vi får en close-ruta. Trycker på bilden igen. Det här kan man ju titta på hela dagen. Med Lightbox så finns det dessutom flera stycken olika former av animationer man kan välja på också. Om ni är intresserade av Lightbox, vilket ni troligen är, så är det bara att grotta ner sig i dokumentationen om Lightbox för att hitta vad det är för någonting man kan göra med Lightbox. Men visst är det snyggare än det var alldeles nyss, va? Med denna lilla demon tackar jag för mig.